Alltså blir det... Ja, det är onsdag. Ikväll. Vadå? Men det är onsdag, det är ju... Alltså du kan feting glömma att jag tänker gå till. Förra veckan var du så jävla pepp. Ja, men det var förra veckan. Lägg av, jag... Det är sjukt snepepp nu. Du är fan inte till ägten. Alltså, seriöst är det? Jag ser ut som en jävla kondom i den här. Alltså, jag... Det gör du faktiskt. Det är så jävla blod. Vänta, du är vänta. Verkligen... Men gud. Alltså, du är verkligen ful ibland. Du är så jävla dum i huvudet. Jävla fitta. Förresten ser det fet ut i de här banden. Det funkar inte. Har du tagit din äppelcidervinäger eller? Ja. Fan vad ska jag göra? Jaha, men var ska vi gå då? Men du vet vem det är som på Annika? Jo, men jag tror att det är... Kniss. Du är ju kär i honom. Men du är det, jag vet. Det sa ju du förra veckan. Vadå, du menar när vi var på... På... Ja, på Eptal. Ja. Så att alls då. Kan jag köra med elektrobandet? Alltså, du river ju mig, men du bara härmar mig allting. Du visste att jag skulle ha mitt. Så jävla trött på dig, alltså. Bandet då? Funkar det? Vänta. Fan, jag måste ha tejp. Fan. Vänta. Vänta. Nej. Nej, men lägg av. Fan. Kolla på det här. Vi kan inte... Vi ser likadana ut för fan. Åh, jag är så jävla trött på dig ibland. Vänta. Fan, det passar inte. Vänta, nej, jag tror jag kan gå så här. Fan, men om jag inte rör på huvudet så kanske jag sitter. Vänta, jag måste sätta en tejp till. Vänta. Ja. Fan, det syns inte. Där. Så. Fan, det är så snyggt där. Nej, vänta. Fan, det här kommer inte skita. Vänta. Vad tror du om det här? Vänta. Igen! Fan. Jag ska låta dig. Hoppi. Drick mer. Men lägg av, drick mer. Men. Ja, men du. Alltså jag måste ha mig med plås. Vad är tejpen? Men du har inte ens läst det, vad fan ska du sätta? Det spelar någon roll eller? Nej, vad fan. Vad tror du om den här? Det funkar. Fan, den här var ganska snygg. Vänta. Vänta. Det var seriöst ganska snyggt. Vänta. Oj, shit, kolla. Fan, den var ganska helt. Tror du den sitter kvar? Får vi matcha varandra? Alltså fy fan vad synd. Du måste så jävla, så jävla sned för vatt. Mätta. Ja, inte finns längre. Nej. Men så, du kan inte köra med plås på armen, det funkar bara inte. Alltså, du måste ha läst den. Har du aldrig på huset eller? Jag har läst halvan. Vi har ju så fan heller. Du läste bara baksidan, vet jag, dum. Ja. Tack, jag vet jag, Rockborn 89. Fanns inte du i alla fall. Kan inte du snälla göra mig så jävla snepat. Jag är så jävla snepat på det här.